Ja, jag ska ta reda på en ganska rolig sak. När vi spräcker oss om så vi kan ana ut både fram och bak. Det är sådana som dig som hänger på forum och bara snackar skit. Vifta med händerna, fjol.
and I feud this. Lift up my hand and I feud this. Lift up my hand and I from the feud this. Lift up my hand and I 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 from the feud this. Dina nya bangera byxor, du farmen sprätta upp. Och din DJ men det spiller, du farmen sätta upp. Ingen är hemma så du kan cykla omkring utan hjälm. Men det började åska så du blev livrädd och kutade hem. Du varit med så länge nog, det är fan dags att ändra fas. Och du blev ashård efter att du boffat tända gas. Du går ut i kylan för att det ska se ut som du storröker. Och du hade fått spö av en tjej om det inte var det för skolfröken. Nu vill du röka Maja men killen är där basilika. Och tillbaks till julbitar, visst fan är ni lika. Jag vet inte hur du kan kalla dig för en iskall gangster. När hela ditt rum är fylld med Jan Johansson plancher. Och du skriker åt din morsa, du är en hagga ditt svin. Bara för att du glömde banda in Björnes magasin. Och du säger att du får bitches så att du är råsjuk. Du rog den första pimpen som inte har fått hår på sin kuk.